där och välkommen till mitt första avsnitt av när jag spelar Star Stable Online. Det här är första gången jag spelar in mitt gameplay när jag spelar Star Stable och jag planerar att det blir många fler. Just den här videon är speciellt önskad av en annan spelare som heter Ellie Wellnest och den här gör jag pretty much bara för att hon ville att jag skulle göra det, för jag hade aldrig kommit på tanken att göra det själv. Så jag ska inte babbla så mycket, utan vi ska helt enkelt gå in och se hur mitt hemstall ser ut. För det första så ligger mitt hemstall i Fort Pinta just nu. Jag har flyttat ganska mycket, jag bodde väldigt länge på Steves gård, just för att det är nära till allting. Just Steves gård, det är nära till transporten, det var nära till globala chatten där jag hänger ganska ofta. Och var väldigt centralt, så gick jag även att rida till de andra ställena där omkring. Nu har områdena däremot utvecklats, det vill säga att det finns många fler ställen man kan ta sig till och det tar mycket längre tid att rida dit. Men just då så var Steves gård jättebra för mig för att det var liksom väldigt centralt. Nu har jag valt att flytta till Fort Pinta just för att globala chatten ligger i hemstallet. Så om man vill gömma sig en stund och fortfarande hänga kvar i chatten så är det väldigt lätt, för så fort du ringer hem från någonstans så hamnar du blup, direkt tillbaka i globala chatten, och där vill jag gärna vara. Som ni ser nu så blinkar min chattkanal där nere, så jag antar att globala chatten är igång. Men det är därför jag tycker om att ha mitt hemstall i Fort Pinta. Jag hade i Nya Hillcrest i typ 2 dagar och sen så sa jag nej, det här går inte. För det är verkligen längst ner, längst bort, och du måste ta 2 olika transporter för att ta dig någonstans in på inlandet. Så det är därför jag bor här i Fort Pinta. Ja, så här ser min karaktär ut idag. Jag har inte på mig något avancerat, jag har på mig en vit pikétröja och ett par svarta ridbyxor som jag hittade som är så snuskigt snygga att jag blev kär direkt. Här uppe ser ni att jag använder mig av stallhjälp. Det är för att helt enkelt jag är alldeles för lat för att få mina hästar att må toppen hela tiden. Så jag har stallhjälp och just nu har jag 18 år kvar, så det håller jag, det klarar jag mig på en stund om vi säger så. Men jag tänkte att vi ska börja med att checka in vilka hästar det jag har hemma. Så vi börjar med det. Vi ska börja här borta där fröken Frisk här står och mockar. Jag har min stallhjälp. Vi börjar med att presentera er för Wild Pepper. Min lilla Wild Pepper, han är mörkbrun. Han är en morgonhäst och som ni ser så har han en knoppad man, vilket är min absoluta favorit style på hästen. Som ni ser på Royal Potential här bredvid så har han också knoppad man, för det är min absoluta favorit style på hästarna. I alla fall på morgonhästarna. Det är några fler som jag har det på, men morgonhästarna speciellt tycker jag passar jättebra. Ja, så bredvid här, om fröken Frisk, ursäkta mig, tack. Här har vi då Royal Potential, och tjena, nej, glid, nej, nu, tillbaks, hallå, hallå, oj, nu går det vidliva till här. Royal Potential, han är också en morgonhäst, han är en av de senare som släpptes. Han är som ni ser level 8, och Wild Pepper bredvid är level 10. Jag är ganska lat med att levela hästar, jag brukar aldrig levela upp dem till 15 innan jag köper en ny, det vill säga. Utan jag levlar när jag känner för det. Pretty much. Och så här har vi mina första 2 morgons. Det kommer fler, believe you me. Vi går vidare till nästa del. Här har vi Ash Cloud. Ash Cloud är en Appaloosa. Och han är som ni ser i level 15. Ash Cloud är den första hästen jag köpte efter det att jag hade min nybörjarhäst. Ni vet den där första hästen man får. Min första häst, han finns inte här, jag kan säga redan nu. Min första häst, Party Brother, han är inte kvar i stallet. Dels för att jag inte tycker om stilen på den hästen överhuvudtaget. Och jag rider honom aldrig, så han har det bättre borta på hästön. Men här har han i alla fall Ash Cloud, han är väldigt lugn av sig. I like him a lot. He's really cute. Han har inte gjort någonting med manen, vad jag kommer ihåg. Inte knoppad eller någonting. Han är min kärlekshäst. Han finns i mitt hjärta för evigt. Jag rider honom väldigt sällan. Men han kommer nog aldrig behöva åka till hästön i alla fall, för honom vill jag alltid ha nära mig i stallet. Bakom honom så har vi Phantom Guardian. Det här är min friserhäst. Och även min klubbhäst. Jag var lite skeptisk innan jag köpte honom, för jag tyckte inte riktigt om stilen på friserhästen. Men jag köpte den
Och sen dess har jag varit förälskad. Jag tycker om den jättemycket. Verkligen supermycket. Han har namnet Phantom Guardian för jag tycker det passade hans stil liksom. Tycker han ser lite fräck ut på det sättet. Yes. Vi ska rulla vidare till Snowspot. Snowspot är en Shire-häst. Eller Shire, hur man nu vill uttala det. Och han är level 5. Som ni ser. Och det är också för att, som jag sa förut, jag levlar inte upp en häst till 15 innan jag köper en ny. Utan jag köper häst, levlar sen. För att jag tycker att det är så otroligt tråkigt att levla ibland. Ibland är det skitkul, ibland suger det kaver. Han fick namnet Snowspot just för att jag tyckte att det såg ut som att han har lite fläckar lite här och var. Eftersom han är svart och vit. Och snö är vit oftast om man inte tänker lura på den. Så han fick heta Snowspot. Han har knoppad man som ni ser. I like that knoppad man. Vi går vidare till Morganboxen. Här ser ni. Here are my loves. Här har vi. Vi ska börja den här listan med Ice Prince. Ice Prince är det absolut senaste tillslaget i min familj. Jag köpte honom i förrgår tror jag till och med att det var. Och han ligger på en level 4 som ni ser. Också knoppad man där, cause I like the way it looks. Bredvid honom så har vi Sky Mist. Sky Mist är en av de få av mina hästar som är på level 15. Sky Mist är den första Morgan-hästen jag köpte. Och därav tror jag att det är därför han har level 15. För jag red honom nästan hela tiden när han var ny. Han har också knoppad man som ni ser. Obviously, you should know why. Bredvid där så har vi Echo Runner. Echo Runner köpte jag ganska nyligen. Rätt så nyligen. Han ligger på en level 9. Beror också på att jag red honom väldigt mycket precis när jag hade köpt honom. Varför han mår dåligt vet jag inte. Jag har inte ridit dig idag, men... My bad then. Shame on you, fröken Frisk. Shame on you. Echo Runner har också knoppad man som ni ser. Och det är för att det är min absoluta favoritstil på häst. I nästa box här så har vi min kära Brightheart. Brightheart är den första Shire-hästen jag köpte. Och jag tyckte om hans personlighet så mycket att jag kände att han var en Brightheart. Ni förstår vad jag menar, man vet direkt vilket namn hästen ska ha. Och han fick då namnet Brightheart. För han ser ut att vara en trevlig kille med ett fint hjärta. Han har också knoppad man, precis som många andra i min samling för att jag... Jag tycker att det ser så satans snyggt ut alltså. Och sist men inte minst har vi Moon Rebel. Och det är min enda Isis. Isis, gud vad kul jag sa det där då. Min enda islandshäst. Han har inte knoppad man. Jag testade den stilen på honom. Men jag avskydde det. Jag tyckte inte det så bra ut. Utan jag tycker han ska ha sin stora fluffiga man. Jag planerar att köpa fler islandshästar, men not right now. Jag känner att jag inte har behovet av det. Som ni ser är han på level 5. Och det innebär att jag rider ju faktiskt inte honom jättemycket. Vi ska gå vidare med att kolla in min garderob lite grann. Så vi springer bort dit. Sådär, då ska vi ta och kolla in min storslagna garderob. Och se vad vi kan finna här inne. Vi ska börja med att kolla in mina tröjor. Jag tänker inte gå in på enskilda tröjor, för det kommer ta alldeles för lång tid tycker jag, och det är lite tråkigt tror jag att titta på i längden. Men som ni ser här i min samling tröjor, som ni märker så är jag väldigt kär i dessa koftor som man kan få tag i. Jag älskar stilen på dem. I just love, älskar de stickade tröjorna. Bredvid den så har vi mina skjortor. Två skjortor ser ni där, en rosa och en blå. Bredvid den så har vi jackorna. Den här blårosa, jag måste säga, den här blårosa fodrade jackan, den hittade jag, I don't remember where, men jag blev kär på en gång. Jag tyckte att den var så himla söt. Men som ni ser så tycker jag om de här jackorna. Jag har väldigt många stalljackor i olika färger. De tycker jag om att ha just när jag inte har stallhjälp till exempel och tycker om att hänga mycket i stallet. Då brukar jag ta på mig någon stalljacka, för jag tycker att det passar när man är i stallet och bara chillar med sina hästar. Och lite så. Jag har två stycken såna här tröjor. Här har jag en skjorta tydligen. Inte så mycket att hurra för. De här jackorna önskar jag att det fanns fler av. För jag tycker formen blir så snygg. Den här rosa är jag så kär i. Den har jag haft hur länge som helst. Och den är typ den snyggaste ever.
Jag tycker om dem jättemycket. Sen har vi en sommarskjorta, det såg ju bra ut. Och här har vi de enstaka som inte har en av fler, därför de är ensamma. Vi går vidare till byxor. Alltså som ni ser, jag har inte en jättestor garderob. Och det beror på att jag rensar den nästan en gång i veckan. Och rensar ut det jag inte vill ha längre. Det kanske är dumt. Men jag tycker inte om att ha saker i min garderob som jag inte vet vad det är. Alltså när jag vill välja ut en outfit eller en stil, så vill jag veta vad jag har att välja mellan. Och har jag 20 000 grejer, då kommer inte jag ha koll på vad jag har. Så jag tycker bäst om att ha koll på vad jag har. Så vi har mest ridbyxor. Jag har några par jeans också, men det är mest ridbyxor som jag tycker om mest. Vi går vidare till skor. Som ni ser, jag har inte så mycket skor. Dels för att jag har dessa stövlar på mig typ all the time. Jag tycker inte om att byta skor. Men jag har dem i min garderob in case jag hittar någonting som skulle passa till dem. Hattar och handskar. Så ni ser, fortfarande inte mycket att välja mellan här. Det är för att jag sällan byter sådant. Jag har två vintermössor. De här vintermössorna har jag fått i uppdrag. Jag har aldrig köpt en sån här. Jag har en västernhatt som jag använder lite då och då när jag inte känner för att ha hjälmen på mig. Sen så har jag baronessans hatt här. Den köpte jag igår och det är till för min Slytherin outfit. Som jag kanske visar sen. Kanske. Och sen så är det inget mer förrän vi kommer till nummer 8. Här har vi lite andra godbitar, men jag väntar med dem ett ögonblick. Så ska vi gå vidare till hästsakerna. Men för att visa hästsakerna så behöver jag ju förstås en häst. Precis. Så vi hämtar en av mina hästar. Ja, idag så blir det Echo Runner som får vara min modell för mina hästprylar. Så vi klickar in här. Går in på hästsaker nummer 1. På nummer 1 så har jag alla dessa huvudbonader och priser och vad det nu kan vara. Jag använder mycket sällan dessa, för jag tycker att det är en onödig detalj som inte jag tycker är viktig. Allt det här, aldrig köpt. Ja, det är de lila här jag har köpt och det är till Silent Witches Society klubb outfit. Men det är de enda jag har som jag har köpt själv. Tvåan här har schabrak. Här har vi mina schabrak. Jag köper endast, som ni ser, stora schabrak. Det är de enda som jag tycker är snygga. Jag köper aldrig små. Det här är en liten jag har. Jag vet inte varför den ska säljas, tror jag. Vi lägger den där nere. Annars så är det inte så mycket. Jag har inte så mycket schabrak. Det är som sagt för att jag rensar. Jag har ganska många dubbletter. Inte många dubbletter, men jag har ett par dubbletter. Men jag tycker de har det stort och simpelt. På trean har vi sadlar. Som ni ser så har jag inte heller mycket sadlar. Sadlarna har jag alla köpt. Eller påståresadeln, den jag har kvar, det är för att den är ganska snygg design ändå. Men de flesta sadlarna har jag köpt själv. De som man vinner eller får, de har jag sålt. För de var helt enkelt snygga, tyckte jag. På fyran så har vi mina trends. Det är inte heller så mycket som man blir så upphetsad över. Svart, vitt, det är som en pepparkaka har jag alltid tyckt. Men jag har behållit det för att den är ganska snygg ändå. Orkantränset, ganska nyinköpt här för mig. Novembertränset också nyinköpt. Så har vi västen. Tydligen här ser att jag har en dubblett. Då kan jag göra mig av med en av dem. Eller spara dem och ha på hästarna i stallet. Här har vi det, femman. Här har vi benlindor och benskydd. Det här är min absoluta favoritsektion. Jag kan inte få nog av benlindor. Det är min absoluta favoritdetalj som man kan sätta på hästen. Det finns typ ingenting bättre. De här till exempel, de fick man på juluppdragen. Och vanligtvis så gör jag mig av med dem direkt. Men jag kan inte, det är benlindor. I just can't. Jag har dem för evigt. På sjuan så har vi alla dessa föremål som man får i sin ryggsäck under uppdrag, men som jag inte vill ska ligga där och skräpa. Och av någon anledning så går inte det att lägga i klädersektionen, utan där kan man lägga hästsaker. Så då har jag gjort mig av med dem här. För att jag inte orkar ha dem i min ryggsäck. Och samma sak här i en sadelväska. På min husdjur så har jag en kissemiss. Doomclaw. Jag köpte honom för att han såg så badass ut. Ni märkte att jag inte gick in på sexan. Och det är för att där har jag lite smått och gott, precis som jag hade på nummer 8 på kläder. Men vi ska ta och gå in på dem nu, så bear with me så ska jag ta och kika på vad som finns där bakom. Så där, då ska vi gå in på min flik nummer 8 som finns
efter mina kläder. Och det jag har i den här fliken, det är ett par outfits som jag sparar undan, som jag kan byta om till, som jag tycker ser snygga ut, som passar ihop med andra saker, till exempel hästens utrustning och så. Så denna har jag lagt under flik 8, så jag bara kan klicka in och slänga på mig något snyggt när jag känner för det. Vi ska då börja med min everyday outfit, det vill säga det jag har på mig när jag inte ska levla, när jag inte är uppdrag, utan när jag bara vill sitta i globalchatten på en fredagkväll på diskot kanske. Då slänger jag på mig detta, slänger på mig en gråstickad Veil-Deal-tröja, ni ser att det är en sån här tröja jag tycker om. Ett par ljusblå tajta jeans och ett par vita skor. Det blir inte så mycket mer upphetsande än så, utan det här är min vardagliga outfit kan vi kalla den. Byta tillbaka så ni får ju nollställer. Ovanför den här så har vi min levlings-outfit, det vill säga det jag plockar på mig när jag ska levla mina hästar. Jag har ingen speciell tanke bakom det, alltså inte att bygga upp snabbhet eller stats eller någonting, utan det är mest för min egen skull, för att jag tycker att det ser snyggt ut. Liksom att nu ska jag iväg och levla, då plockar vi på oss utrustningen som om det skulle vara i verkliga livet. Typ så. Och då har vi en vit tävlingshjälm. Vit polarjacka, den är väldigt populär. Svarta ryttarbyxor. Och dressyrset handskar. Så då ser jag alltså ut sådär. Så om jag har på, om du ser mig ute och jag har på mig det där, då betyder det att jag är ute och levlar mina olika hästar. Nej, jag väljer det. Vi byter tillbaka. Den sista outfiten här nere, det är den outfiten jag har när jag vill vara allmänt snygg. Den har jag hittat väldigt nyligen och jag är totalt förälskad. För jag har världens snyggaste utfittning. Världens snygg. Vi har världens snyggaste outfit att matcha med till hästen alltså. Så vi plockar på oss det. Det är en brun trendväst. Och det är ett par brunrutiga snyggbyxor. Det blir ju inte så mycket bättre än så här. Och då ska jag visa det jag har till hästen. Och det har vi på flik 6 här, om jag kommer ihåg. Där ligger mina hästoutfits. Så vi går in där. Och här nere så ser vi min absoluta favorit just nu. Där har jag mina egenhändigt gjorda hästskor. Jag har bara ett par hästskor. Jag har två, ni såg ett par förut, men de är gamla. Jag har i alla fall hästskorna. Brunt vindträns. Morlandsätt sadel. Exklusivt blått vårschabrak. Och ett par benlind. Obviously. Det här är alltså den outfiten som jag tycker bäst om just nu. Jag tycker inte att det finns något snyggare. Jag är väldigt stolt över detta. Titta bara på det. Jag tycker att det matchar så himla bra ihop allting. Det blåa på min t-shirt under västen. Det mörkt på schabraket. Och att det faktum att schabraket matchar med benlindorna så himla snyggt. Nu är det lite mörkt här inne. Vi ska ta och förflytta oss ut i kvällsljuset. Så ska vi se om vi kan hitta en bättre ljuspunkt. Så ni faktiskt ser vad jag har på mig. Ett ögonblick. Då har vi förflyttat oss in i ridhuset. Jag spelar in det här ganska sent på kvällen och då är det inte så ljust utomhus i Jorvik heller. Och då är det bäst ljus absolut inne i ridhuset. Så här ser ni då min outfit. Oj, hej. Min outfit som jag tycker bäst om just nu. Det är lite annorlunda från mig, för jag tycker inte om att använda jättemycket färg. Men brunt, svart och den här mörkblå är ju så snygg att jag blir tokig. Men det här är i alla fall min favoritoutfit just nu. Jag tror inte att det finns, men hejsan! Jag tror nog inte att jag har varit så stolt över en outfit som jag är över den här. Men det här var nog egentligen allting som jag hade på hjärtat idag. Om ni har några frågor eller någonting liknande så är det bara att ni hör av er. Jag svarar så gott som jag kan. Och jag hoppas att du har en fortsatt trevlig kväll. Vi ses nästa gång. Och ha det fint. Hej hej!